Alltså jag är inte ens Matt. Cowboy är mitt reboot. Hans reboot. Sen bara dra. Men det där var ju svinbra vapen. Sluta då. Alla grejer. Ta lagens reboot. Jag tar mina vingar och drar reboota. Kan någon marka en reboot, vänner? Men man kan inte marka när man är död. Ja, åk lite åt höger nu. Höger, höger, höger. Nej, det var inte meningen. Det där var inte jag. Domaren. Nej, men det tyckte... Var? Jag har ingenting. Här. Ja, där. Varför går du den? Jag bara se om någon varit här. Om någon har definitivt varit här. Det är det enda jag så lite skulle kunna ha. Kan jag få den där? Sen. Nej, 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 det kommer någon. Dra! Men tänk om det är grabben som dödade då, så han var svinbra. Exakt. Jag skaffade mig en mick för 2 dagar sedan. Gjorde du det? Ja. Reboota där och sen drar du. Ja. Åh, fast dina vingar kommer gå sönder. Typ nu. Det var bara 25 kvar. Du behöver inte bygga, ingen är här. Ifall att. Jag brukar bygga bara om jag vet att någon är där. Ja. Det är smart. För om ingen är där, då bygger jag inte. Varför då waste jag mats? Ja, smart. Hur kom du hit bort? Jag hade vingar. Red Bull ger dig vingar. Ja, du klickar lite Red Bull. Grabbar, ni har 40 sekunder kvar. Ja, det här är mina vingar, de är inte så mycket kvar. Kan jag få min, lightning? Jag bara gör shug splash. Här är din lightning. Var är han någonstans? Kan du komma med lightning? Nej, du får, komma hit. Du får komma hit till få din. Logi, kan du hålla den? Ja, men jag håller inte den just nu. Vi kan... Här, lag är här. Kan du ta den till mig och vänta på du kan få alla. Få alla vadå? Minis, det håller. Åh nej, jag blir inte. Till där trädet är 1 HP. Okej. Det är bra att veta. För då vet man så här att det trädet har det. Det är lättare att veta det senare, när man behöver veta det. Men det är en fight med mig. Oj, då är det jätteviktigt. Är de bra, tror du? Men kolla på det här då! Vad? Var är det fight? Där borta! Kan jag få min lightning? Nej, jag vill behålla den. Var är där? Kan du marka Louis? Men vad de tog forecast. Alla. De var framme. Hallå, vi pushar forecast eller? Ja, de som tog det. Ska vi gå för de där personerna? De var borta vid värdare saken. Jag måste ta min mat. Jag har ingen mat. Inte heller. Och du ska precis lärt dig bygga. Kommer vi behöva mat? Ja. Men jag gillar inte så
här bygga så jätte. Oh, de är där. Var är där? Marka var de med. Oj, jag råkade känna trädet. De är där! Jag hade min lightning på dem. Fuck, de såg oss. Oh. Oj. Nej. Nej, men grabbar, ni kan inte låta mig klatscha så här. Men det är fyra personer. Nej, det är tre. Ah, tre. Åh, oh, jag tar tre som en liten gud. Nej. De hade min life. Det är inte snällt. Hallå. Smaka på den. Exakt, jag knockade den. Ingen kick i fotboll som han vill jag. Vänta, låt mig bara. De var jättedåliga. Jag bajsade på dem. Men det var där vi gjorde min lösning. Jag vet. Och det tog jättelång tid att använda. Men du skadade dem jättemycket. Tack så jättemycket för det. Jag var lightning before thunder. Alltså att jag ändå lyckades klatscha där. Alltså jag trodde inte. Jag trodde inte heller att du kunde klatscha där. Du var tre. Ja, och så lyckades jag döda en. Och så dödade jag en andra. Så jag är så snygg så jag dödade den tredje. Och det var rampampan. Ja, och medkit. Går vi byta oss i Reckless? Nej, det är folk där. Det är ganska läskigt. Kör bensinmacka. Men det är bäst! Jo, men det är ganska läskigt om någon skulle komma. Nej, men det där gjorde inte jag! Alltså, oh my god, det låter. Men det där hände med mig hela tiden. Jag ska trycka fel knapp. Ska vi döda några medaljoner? Oj grabbar, jag tror det var ett fight här. Jag vill inte reboota. Kolla på det här. Men du är bäst. Men du är bäst. Du kan reboota. Men jag skulle ändå... Håll din tjocka framme. Ja, oh, jag gör det. Det är ganska smart faktiskt. Och vad den gör mest damage. Ja, oh, exakt. Fast lightningen, den gör mest damage. Fast den tar jättelång tid att använda. Ja, oh, den skadar typ 200 någonting. Ja. Grabbar, nu lever ni. Ni är nyfödda. Här ligger lite loot. Den skadar faktiskt 199. Gör den det? Ja. Här, nu här. Jag skjuter mot dem. Pam, pam! Åh, jag taggade någon 40 och 40! Borde vi pusha nu? Kan jag få A, L, ja, vi borde lätt pusha. Nej, men jag tror att... Jag vill ha A, L, A, och jag har två! Ja, ah, här. Det är bara A. 27! Han är uppe! God! Jag hade bara lightning på. Och nu laget dörren! Ja! Ja! Easy grabbar! Jag hade grå! Loot! Jag hade också grå loot! Nej, kronorna! Jag har grå loot och jag vinner över honom! Shit! Åh! Oh. Nej, min krona! Jag fick en! Snyggt! Snyggt! Med lage, nästa krona är din. Du menar jag min? Jag fick en, det är din garis. Det är din garis. Nej, det lage fick en. Ja, för jag dödade dem. Och då men har ni sniper ammo? Ja, då har jag. Här. Vad är det någon men, som är flika? Jag har en guld, det är sniper. Shit. Jag
jag hittade bara på marken. Ja, men det var nog från dem som vi dödade. Jag vet. Hallå, vi går mot ön. Vi är ju ostoppbara. Åh! Ja. Vill någon ha en sniper? Varför? Oh shit! Det är några andra som pushar där också. Jag ser... Det är nog en bil! Han är själv, va? Knockad! Nej. 300 snipen ligger på alla fyra jag kom bakifrån. Wow! Lage! Tänk 100% att... finish. Tänk hallå, det är någon grabb! Det är en grabb dag! Vart då? Hallå, hörni, in i zon! I bussen! Lager in här så går det snabbare! Hallå, han är in på! Han är i bussen där nere! Grabba, in här så går det jättesnabbt! Ja, jag går in underifrån! Ah, coming in hot delicious like that! Coming in so delicious with the ice cream! Ah, finger licking, double licking, double ice! De är i alla fall bara två vid tre! De kommer! Oj, hej till snipen! Jag är just typen i luften! Grabbar, vem är som mig? Jag vill ha den här shotgunnen! Hallå, det här är min Thunderbolt. Den är inte din. Vem är som mig och headshot-sniperen i luften? Åh, jag nådde den sista! Nej, alltså vem är som mig och headshot-sniperen i luften? Jag har gjort det jättemånga gånger! Ja, men han flög och sen så här. Och sen bara såhär, och sen bara såhär, fullboxad, och sen 200. Och den sista, och han blev finishad 100% bakifrån. Hallå, tänk att du har en sjukvård. Åh, men vi kan ju döda alla! Ska vi gå dit nu, eller? Vadå? Är det okej om jag köper en bil? Ja, vad fan. Jag har en bil här. Du ser det där, då. Jag köper en sjukvård på en bil. Här, jag ska in i Okej, jag hjälper bil. Hallå, det är vi. Hörrni, det är vi mot en trio. Ska vi pusha dem? De är död! Har medaljonger. Har någon av oss en medaljong? Nej. De skjuter luften, de kommer nog ha oss. Så vi stannar här. Ser du, där är luften. Åh, jag ser den! Ni sköt du! Jag är under 10! Jag gjorde 110 på dem! Snyggt! Åh nej! Jag hallå, en där! En där! En där! Jag är... Han headshot snipe på mig! Jag är han! Lage! Nej, jag är him, jag är från 115. Eller 116 blir det. Snälla! Getta! Han kommer! Han pushar! Pushar mig eller dig? Mig. Jag kommer. Ah! Alla tre! Ah, jag skulle inte använt mina vingar. Red Bull gav mig inte ringar. Hur tog jag av en legendary shotgun? Jag vet inte. Hur kan